Här står vi och pratar om egentligen ja, saker som en del människor kan faktiskt ha ganska svårt för. Att få ett normalt samtal för att man är rädd, man är osäker på hur det ska mottas, det man snackar om och så vidare. Vi har en perfekt hjälp till vår hjälp, ska vi säga det? Henrik Fexeus. Hej. Otroligt kul att ha det här. Du ska hjälpa oss under ett tag framöver nu med sociala situationer, kan vi säga, va? Ja, det är ju tanken. Ja, jag tycker det är jätteroligt. Jag tycker det är så bra. Jag tror att det finns så mycket att lära och bra små knep och tips och sådär. Ja, men det är ju lite så, vi är ju byggda för att vara med varandra. Vi är ju sociala människor. Mm. Och då är det så konstigt att vi har stört sönder det där. Det svåraste som finns idag är hur man gör med andra. Ja. Och det borde ju vara precis tvärtom. Mm. Ja, men det är just det här kontakt, att ta kontakt med andra människor och att man blir så självmedveten, tror jag. Ja, men så här är det ju. Att, och det, där, det går igen i många led, till exempel det vi ska prata om idag. Mm. Hur man... på det mer lättsamma sättet, om man ser någon snygg eller intressant människa, kanske på krogen eller en drejningskurs eller vad det nu är. Mm. Va, och där är någon jag vill prata med, och så gör man inte det. För man vågar inte, man vet inte hur. Mm. Varför är det så? Varför vågar man inte? Alltså det där är någonting som är väldigt, väldigt vanligt. Och vad det bygger på från början, det är rädslan av ett nej. Därför att en gång i tiden bodde vi, det här kan låta lite konstigt, men en gång i tiden bodde vi i grottor. Mm. Och då var det jävligt viktigt att man kom överens med dem i grottorna. Så du kunde göra elden så jag blev varm, jag kunde laga mat så du fick käk. Och man inte fick vara med i gruppen, då åkte man ut i grottan. Man fick varken mat eller eld och blev uppkäkad av björnen som stod där utanför. Och sen, vår hjärna har inte ändrats någonting. Den har samma program sen vi var i den miljön. Så vi har fortfarande en del av hjärnan som tror att ett nej kan betyda att du inte får vara med och då åker ut i grottan och dör. Och därför blir det, det är därför vi skrattar åt saker vi inte vill skratta åt eller inte säger någonting när vi borde säga någonting. Men den här grupptillhörigheten, för hjärnan är så livrädd att åka ur. Och det är därför vi inte vågar ta kontakt med främmande människor. Men om man inte tar kontakt, ursäkta, om man inte tar kontakt med någon då? Då kommer man inte med heller. Nej, men det är ju det som är paradoxen. Ja. Det är jättemärkligt. Och det här kan arta sig på lite olika sätt. Jag träffade en kille för några dagar sedan, Kalle. Som har nästan kommit hela vägen, men inte riktigt. Och jag bestämde mig för att jag skulle hjälpa honom lite på traven lite. Mm. Vi kan väl kolla några sekunder bara på Kalle och hans problem. Mm. Kalle, 25 år, jobbar med försäljning i butik. Grejen är väl just det här med approach av nya människor. Tjejer och framförallt. Det som jag tycker blir jobbigast är just vad ska anledningen vara, eller vad vill hon att jag ska komma fram och säga? Men du gör ju det i ditt jobb. Ja, det blir en lite annan grej med just de har tryggheten med jobbet, de har tryggheten med vad du gör där, varför du gör det. Okej. Okay. Lite sådana små grejer. Så det är tryggheten som du inte hittar nu? Ja, just då anledningen att gå fram till någon. Så det är inget problem med sig att hon är snygg? Liksom, nej, det tror jag inte, utan det är mer det här att ha någonting att luta sig på. Men alltså, ung, härlig, snygg kille. Säljare som dessutom är så pass modig så att han vågar sitta och berätta det här för dig och för alla som tittar på TV. Och han tycker ändå att det är svårt att närma sig någon. För att han hittar inte som att tryggheten, det är den här sociala rädslan igen, anledningen till varför. Och vad det handlar om är att vi måste lära oss ett nytt sätt att tänka på. Och det första är kanske det här med tryggheten, att inse att du har alltid en social miljögrupp där du kan vara trygg. Mm. Och sätta den som fokus. Det viktiga får aldrig bli vad den där människan tycker om dig eller inte. Men om du är på krogen så är du ju där för att ha kul med dina kompisar. Går du en drejningskurs som jag sa innan, då är du där för att lära dig göra krukor. Mm. Det har du alltid kvar, det är ditt fokus. Vad sen någon annan människa tycker om dig eller inte, det blir alltid bara bonus. Fast men om de inte vill prata med dig så är inte hela världen. Men de flesta människor vill ju gärna dela sitt liv med någon. Mm. Och jag menar, i Sverige pratar vi ofta om hur många människor är som är ensamma. Och jag menar, då kanske man helt enkelt så desperat gärna vill både lära sig dreja och slippa vara ensam. Men problemet blir när man sätter så mycket fokus på den där andra eller på att inte vara ensam. Ja. Därför det påverkar hela ditt beteende och då blir du en person... Så här, de vi vill umgås med, det är människor som vi känner står på egna ben som har ett eget liv. Ja. Om du lägger allt ditt fokus och allt ditt existensberättigande på den där andra personen, tyck om mig, då blir du en människa som är väldigt jobbig att vara med. Mm. Så det gäller att hitta, precis som kallas, den här grundtryggheten. Men... och den finns alltid i någonting. Och det måste man ha med sig. Att oavsett om du tycker om mig eller inte, så har jag fortfarande mina vänner. Eller jag har det här som jag gör. Mm. Att vila i det. Men hur du säger tryggheten, grundtryggheten, hur mycket har det med självförtroende att göra? Jättemycket naturligtvis. Ja. Men om du hittar den tryggheten, då har du också en plats där du kan ha ett ganska bra självförtroende. Mm. Om man tittar på sitt liv så de allra flesta, 99% av alla, kan hitta någonting, någon kontext där de känner sig värdefulla.
Och den måste man alltid komma ihåg. För det hjälper en att kunna ta det språnget ut. Sen är ju nästa steg då det Kalle sa, men varför skulle hon vilja prata? Vad har jag att komma med? Och det är ett problem, för när du närmar dig främmande människa, då avbryter du någon i det de gör. Men då finns det några olika kryckor och tekniker man kan luta sig på. Man, till exempel, för när du pratar med en ny människa så kommer de tänka, vem är du, vad vill du och när tänker du gå? För jag håller på med en grej här. Men om man då bara säger, du är en snabb fråga, ja, då vet jag hur du ska gå snabbt. Och sen är det bara fråga den här människan om någonting den personen redan gör. Om de har snygga kläder på sig eller läser en spännande bok eller vad det är. För då har du också visat att jag ser vad du gör och vad du är intresserad av och delar någonting. Så det är inte så svårt egentligen. Och faktum är att bara det här som vi pratade om nu och några av de här kryckorna pratade jag med Kalle om. Och sen så fick han ett uppdrag av mig. Och det var att han mitt på ljusandagen i en galleria, vilket ju rent självmord, skulle gå och börja flirta med folk. Och han skulle välja ut tjejer som han aldrig annars hade vågat prata med. Inte ens på en mörk krog liksom, med några öl innanför västen. Och vi pratade bara en halvtimme som sagt. Och sen så skickade jag ut honom på det uppdraget. Och kolla vad som händer. Det vill man ju se. Jag är ju här. Om du behöver bli påminn om. Ja, nej, lugn. Och ingen stress bara. Liksom. Nej. Hej, ursäkta. Jag håller på, vi har gjort en tv-intervju. Skulle bara kolla med dig. De frågade mig en massa om högskolan och sånt där. Jag tänkte, hur tycker du att högskolor eller studerande funkar här i Stockholm? Ja, du får inte känna... Nej, det är ingen... Du pratar Huddinge? Ja, du ser. Eller funkar det bra där då? Ja, det är mycket praktik. Jag har pluggat lokförare, så det är mycket... Ordförande? Lokförare. Vad sa du? Lokförare? Ja. Du ser, det har jag tittat på en gång också och tänkte, funkar bra då? Är det häftigt? Mycket praktik alltså. Nu är det jättejobbigt, nu är det elfordon. Jag känner killarna i klassen, de ligger lite före mig på både el och fordon. Ja, du ser. Ja, det är mycket med praktiska också. Ja, precis. Ja, du ser. Ni vill kunna sånt också. Är det både en fas och tre en fas? Och... Ja, precis. Det är du ser, du ser. Transformeringen här. Och... Från början tyckte jag att de var lite... Så här, bara nästan tittade ner i boken, ville nästan inte prata med mig. Men sen när jag frågade om enfasen och trefasen, då tittade ni upp och började prata med mig. När du visade att du var på riktigt? Ja. Ja. Cool. Var hon en snygg tjej också? Ja, helt okej faktiskt. Helt okej. Ja. Hur kändes det här då? Det nervösaste jag går fram. Det är det. Jag var nästan lite så här stammad i början kände jag. Jag hade inte den här tryggheten i mig själv. Men det var bättre när hon tittade upp och kände igen mig då. Just det. Jag funderar varje gång jag går förbi de här ställena. Ja. Hur jäkla mycket yoghurt som får ni äta egentligen? Vi får äta mycket yoghurt vi vill. Gör ni det också då? Ja. Eller... Så jag har tröttnat. Ja. Så jag äter ju inte jättemycket yoghurt liksom. Men hur funkar det när du går runt i stan? Alltså, går ni in på de här ställena runt om i stan också eller bara... Alltså... Känner jag jobbar här, får jag lite yoghurt eller? Alltså nej, så kan man inte göra. Nej, det funkar inte. Olika chefer på varje... Ja, men det förstår jag. Här. Tror du att du kommer fortsätta våga göra det här? Det tror jag. Jag tycker det är kul. Det är kul till och med. Jag får en kick av det. Det får jag absolut. Innan så hade jag nog inte ens vågat gått för in där, alltså, utan att köpt en yoghurt. Nej. Men det var kul. Jag förstår inte varför man inte gör det oftare nästan. Jag har riktigt bra kick på det. Sjukt bra jobbat. Alltså Kalle, jag beundrar Kalle så mycket. Vad modig han är. Fantastiskt. Ja, och han sa också, han var väldigt tydlig med att han hade aldrig gjort det här dagen innan. Nej. Det här var en big no-no. Men det visar ju liksom hur bara att lära sig att tänka på lite olika sätt kan totalt förändra ens livssituation. Mm. För den här tjejen i yoghurtkassan där, nu kommer jag outa Kalle lite, men han hade ju gått och spanat på henne ett tag. Liksom. Hon var ju den han så. Ännu modigare. Som man aldrig hade pratat med annars. Nej. Men du, de här nycklarna som du gav honom då, vilken är de? Nämn bara de igen, förstå att din hjärna fäller krokben för dig. Och du kommer känna det här. Oj, vad jobbigt. Och det är för att vi tror att vi bor i grottan. Försök att ignorera det. Det andra är att hitta något annat att vara trygg i. För honom var det, vi här gör den här intervjun, det är det viktiga. Ja. Resten är bara bonus. Mm. Och det tredje var några såna här konkreta verktyg. Vad säger man till någon? Man ställer alltid en öppen fråga som man inte fått ja eller nej tillbaka. Utan han sa, jaha, vad pluggar du? Och det går inte att säga ja eller nej på det. Utan inleda ett samtal av det de är intresserade om. Och sen är det bara öva. Men man undrar ju så här, sen när hon säger så här, jaha, vill du beställa något eller? Och liksom bara, det bara dör. Nej, men det hände ju inte. De kom ju väldigt bra överens där. Och den här första tjejen fick han ju verkligen jobba med. Hon ville ju inte prata med honom förut. Nej, men det samtalet inte. Började lyfta så fort det visade att han har också pluggat till det. Och man hittar de här gemensamma beröringsgrunderna. Så det går ju att göra det och det är kul. Man får bara dra ett djupt andetag. Ja.
Nej, Kalle, jag säger bara tummen upp för dig. Hur ska man hantera ett nej då? Eller kan du snälla gå härifrån? Eller du, ursäkta, jag är upptagen. Absolut. Dels när man har den här grundtryckheten. Så man tänker att det inte är så farligt. Men framförallt att komma ihåg att om det här är någon du aldrig har träffat. Mm. Chansen att nejet ska handla om dig personligen är obefintlig. Det handlar med största sannolikhet om någonting som händer i den här personens liv. De kanske redan har en pojkvän eller flickvän som på toaletten. Kanske fick en utskällning av sin chef idag. Kanske ont i magen. Tusen anledningar som inte har med dig att göra. Så det är bara att gå tillbaka till det du redan gjorde och komma ihåg att det var kul där. Henrik Fexeus, du kommer lära oss mycket den här hösten. Ja, det hoppas jag. Du är tillbaka nästa tisdag. Det är jag. Ja. Tack för att du kom hit. Ja, tack. Verkligen. Gå ingenstans i reklamen när det är du och jag som pratar vidare. Man vill ju höra Rick med den där tjejen, eller? Ja.